Ja, idag så är Elvor och jag i Svankälla, våtmarksområde. Och vi laddar här inför den här turen. Vi ska gå runt den här området och Elvor är laddad här. Här står hon. Hon ska visst ladda batteriet också. Så nu går vi vidare. Ja, här kommer korsvägen då. Vi tar den högra. Nej, faktiskt inte. De var lite till det. Ja, de är här i år då. Ja, det är de. De är ute och jagar kanske. Ja.